för vaken.se med topphälso- och frihetsnyheter världen över. Kommer Sverige att omfamna kärnvapen? Då Sverige och Finland snart räknar med att bli NATO-medlemmar måste länderna ta ställning till viktiga försvarsfrågor såsom kärnvapen. Historiskt sett har Sverige varit en av de främsta förespråkarna för en värld utan kärnvapen, men det kan snart komma att ändras. I ett brev daterat den 5 juli skriver Sveriges utrikesminister Ann Linde till NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg att, citat, Sverige accepterar NATOs synsätt på säkerhet och försvar, inklusive kärnvapnens väsentliga roll, och avser att delta fullt ut i NATOs militära struktur och kollektiva försvarsplaneringsprocesser, samt är villig att engagera styrkor och förmågor i hela skalan av alliansuppdrag, slutcitat. Senioranalytiker Robert Dalsjö vid Totalförsvarets forskningsinstitut twittrade nyligen, citat, nu tar vi steget från barnkammaren till vuxenvärlden, slutcitat. Svenska antikärnkraftsaktivister har kritiserat denna ståndpunkt hårt. Svenska freds- och skiljedomsföreningen, Svenska läkare mot kärnvapen och internationella kampanjen för att avskaffa kärnvapen gjorde den 12 juli ett gemensamt uttalande. Citat. Sverige är villigt att erbjuda full kapacitet till alliansens uppdrag. Detta inkluderar användningen av kärnvapen, vilket skulle vara ett brott mot internationell rätt, slutcitat, skrev de tre organisationerna. Citat, dessutom öppnar Sverige upp för att ta emot och ha kärnvapen på svenskt territorium. Vi kan inte tolka det på något annat sätt, slutcitat. Varje försök att placera kärnvapen på svenskt territorium skulle med största sannolikhet utlösa ett ryskt förebyggande angrepp. Därför är det i slutändan troligt att Sverige kommer att anta en politik liknande den i Norge och Danmark som innehåller deklarationer att inte tillåta stationering av kärnvapen på ländernas territorier, åtminstone inte i fredstid. Sveriges statsminister Magdalena Andersson gav ett sådant löfte i riksdagen den 16 maj efter ett beslut från det socialdemokratiska partiet dagen innan. Utrikes, Zelensky i hetluften efter Vogue-fotografering. Ukrainas president Vladimir Zelensky och hans fru Olena möter intensiv kritik och fördömande både från sina landsmän och människor över hela världen efter att ha poserat för en omslagsartikel i tidningen Vogue. I artikeln har paret diskuterat sitt äktenskap och familjeliv. Citat, jag är säker på att killarna i skyttegravarna uppskattar den ansträngning som Zelensky lägger ner för att stoppa kriget. Ett omslag i Vogue kommer säkert att hjälpa, slutcitat, skrev en Twitter-användare. Fördömandet är utbrett och västerländska medias spindoktorer och big tech-sensorer har fått arbeta övertid för att kunna lägga locket på den häftiga ilska som Vogue-fotograferingen har skapat. För att försöka undvika censur skapade några nätanvändare manipulerade bilder som hånade fotograferingen. Envisa paret Zelensky framför ett bord fyllt med amerikanska dollar. Mac21 nådde ut till ukrainare och alla sa dem att de var bestötta över att deras president hade tid för en prestigefylld Vogue-fotografering. En kvinna från den centrala ukrainska staden Dnipro sa, citat, bårhuset i min stad svämmar över av soldater som skickats av Zelensky för att dö i NATOs krig mot Ryssland. Stora kylbilar och containrar lagrar kropparna. Mängder av släktingar sitter utanför och gråter. Jag är glad att åtminstone Zelensky kan ha ett glamoröst liv med sina vänner på Vogue, slutcitat. Covid eskalerar i högt vaccinerade länder. Under de senaste veckorna visar vetenskapliga siffror att covid har återuppstått i i-länder med högt antal människor som har tagit den experimentella covid-sprutan. Samtidigt har u-länder nästan inga fall av covid eller dödsfall därav. Till exempel är Australien med 25 miljoner människor en av de värst drabbade. Ända sedan den obligatoriska vaccinationen mot covid 2021 har antalet dödsfall i Australien varit mycket höga. I slutet av januari dog cirka 155 australiensare varje dag av covid. Den siffran ligger nu på 130 dödsfall per dag och är återigen på uppgång.
Före vaccinet var dödsfall från covid i Australien sällsynta. Jämför detta med Nigeria med 210 miljoner människor där cirka 10% har tagit covid-sprutan. Nigeria har nästan inga covid- eller dödsfall. Samma mönster kan ses i alla utvecklingsländer. Toppamerikanska covid-läkare som Peter McCullough har nyligen varnat människor för att ta covid-sprutan då den förstör det mänskliga immunförsvaret och gör människor mer sårbara för att återinfekteras av covid. Holländska bönder blir frihetskämpar mot Davos tyranni. Medan vintern tillhörde de kanadensiska frihetskämparna som protesterade mot Trudeaus regim, tillhör sommaren de holländska bönderna som protesterar mot regeringens plan att minska användningen av gödsel och minska antalet boskap så drastiskt att många gårdar kommer att gå i konkurs. Premiärminister Mark Rutts regering säger att detta är en oundviklig övergång för att förbättra luft-, mark- och vattenkvaliteten. Målet är att minska utsläppen av kväveoxid och ammoniak som produceras av boskap, vilket regeringen kallar föroreningar, med 50% till 2030. Det enda sättet att göra det är att slakta stora majoriteten av boskapen och stänga gårdar. Rutt och hans minister vill utrota gårdar och deras sätt att leva. Det betyder att det kommer inte att finnas tillräckligt med mat och många människor kommer att svälta ihjäl. Rutt är en miljöfanatiker som vill förändra den globala livsmedelsproduktionen och eliminera privat markägande. Rutt har nära band till Davos och Klaus Schwab. Han stöder FNs agenda 2030 som kommer att pressa bönder och ranchägare runt om i världen för att minska utsläppen. I detta sammanhang handlar de holländska böndernas sak mer än om bara deras sätt att leva. Det är en del av kampen för mänsklighetens överlevnad mot globalistiskt tyranni. Du har tittat på Mac21 för vaken.se. Vill du se fler nyheter, köp oss gärna en kaffe.